Idag ska jag göra mitt favoritgodis, som dessutom är jättenyttigt. Ett bra sätt att få i sig kokosfett på, ekologiskt såklart. Ingredienserna vi behöver är kokosolja, eller kokosfett. Det ska vara extra virgin, alltså kallpressat, med kokossmak kvar. Vi behöver kakao. Vi behöver såna här kakaonibs, som bara är bitar av rå kakao. Och slutligen, fjärde ingrediensen, lite 70% i choklad. Och det här är den enda ingrediensen som är lite onyttig eftersom den innehåller lite socker. Men den ska vi använda lite av. Vad gör vi? Jo, vi blandar i en matsked kokosfett, ungefär. Nu gör jag bara en liten smakportion av det här, så att säga, eller till en person. Så, och sen tar vi lika mycket kakao ungefär. En matsked. Och kakaonibs, ja, nästan lika mycket också. Och sen hackar vi i en halv bit choklad ungefär. Man kan ha en hel också om man vill ha det lite sötare. Men jag tycker inte det behövs, för den här kokosoljan som har kokossmak ger så himla god smak. Och hackar. Ja, man kan finhacka det med om man orkar det. I med den. Blanda ihop allting. Då blir det lite mer kokosfett i det här. Så. Så, så formar vi ihop det till små tryfflar. Det blir jättekladdig här. Perfekt. Så har jag lite kakao här i botten kvar som vi kan rulla den här i. Till en väldigt liten tryffel. Så ser den ut och jag är jättekladdig och det här kommer bli supergott. Så, gör du också det. Lycka till!